Hey. Äntligen, det var på tiden. Hade plaffar väck dem gjort där i så. Nej, men practice det shit. Ja, värst du är. Det trodde bara det är ute här. Strejfa i det. Oh yeah. Just tänk. Det är nog tänk. Pipe bomb. Yay. You cut through this park. Yeah, I'm all pipe bomb fucks like better. Yes. Mutation. Yeah, it's a still explosion. Oh, malde av. Renn. Shoot the damn tank! Wow. Yes. You're not gonna die on me, are you? Let me help you out. Let's hit the road. Reloading! Hey, I'm reloading. Boomer! Reloading! Reloading! Whoa. Han skadade. Oh shit. Yeah, Freeze, please! Okej. Nej, det verkar det bästa. Får inte fire. He beat you good. Räck nu hötte! Jag skjuter i hötte, kan jag? Y'all wanna stop shooting me? Vad är han bra va? Det är här tror jag går först. Weapons over here. Everybody grab a weapon. Jag vet inte, jag vill att det här. Ja, jag börjar. Varför skjuter med försikt ordentligt? Åh ja, borta med det. Helvete. Vi ska bara sikta lägga. Det är helvete här. Reloading! Reloading. Japp, för hela tiden allt. Jag tänkte att det var själv, ja? Endlich. Ha, en jockey. Get up, get up. Yeah. Much obliged. First aid lock-on. Hey, First wait a second. aid. I gotta hit. Ready? Säg då, vad är dockon? Oh yeah. That works. Well, coach. Everybody grab a weapon. Coach. Hejsa, jag är helt direkt i hötte. Åh, här ser det stäv, jag fast nu. Yeah!
Deilig vi har det stærste forbi kjørt. Reloading! Ja. That's one. Hvis du finner pills, mine, jeg vil klare mig. Yeah. Oh, come on. Är det där? No. I typ det är socker. Korrekt. You klar Dark Carnival drar till bättre. Där är det klart. I'm a reload! Jag får bara bruka hämta då. Den är glatta så det är headshot. Ett säger. Blah. Cool. Slå la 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 la. Tompa. Grabbing a shot. Adrenaline shot. Through the paw. Reloading. Yeah. Buck said he takes another right. Yeah. You look bastard. Got it there. Hey, jag lagt den ju. Rar. En rush bra. Wow. Ja. System igen, han. Reloading. Watch out. I see. Weapons over here. Sniper. Snipe. Nej, Josh. Sniper är det perfekta vapen. Reload! Här är en headshot. Headshot. Reloading. Så in, så rackar det. Yay! Nice. Yarr! Ja! Hästen var bättre med zombies. Oh, what is this shit? Ja, hon skulle. Du är split. Annars är det bättre. Yay! Oh ja, tack Jim. Oh, slär äckelslut. Men jag är du är skruv. No worries. Oh nej. Han har gått med. Oh god. Oh, nej. Oh shit. I go to one. Yay! Ja. Reinforcement. Tack om det där. Ah, junkie. Tack för det, Charger. Thanks. No timing. Jag kom på att det är så shit här. Du. Superpower. Run! Är dodgen då? Ja, det går inte. Vänta. Han har bräcka.